Nej men god dag, Nu tycker jag att tiden har kommit att vi faktiskt ska ta och göra en widget. Så hur ska vi gå tillväga för att knapa ihop en widget? Nu tänkte jag att vi skulle göra våran första widget som kommer att skriva ut en liten text i en Sidebar. Jag tänker mig så här att här är webbsidan vi har och här ute är våran Sidebar och i den där Sidebaren så vill jag ha en widget som ska skriva ut en liten text. Hello World till exempel. Så för att fixa det där så tar vi och börjar med att dra igång våran filöverföringsprogram. Våran Cyberduck. Ta mig till rotmappen och nu ska vi göra widgets. Så in i kurssajten. VP Content och Plugins. Det är i den här Plugins-mappen som vi lägger allting som har med eh, widgets att göra. Så en widget är ju ett plugin. Så i pluginskatalogen, där ska vi lägga saker och ting. Jag vill eh, göra mig en mapp som ska eh, husera min widget. Så vi gör en mapp som heter eh, CMS, hem, hello world. CMS5 Hello World heter mappen. Jag har i det här använt streck i filnamnet. Jag har märkt att det är, mer, eh, det är bättre att använda just streck än att använda understreck. I de här. Så sträck heter de här. Jag går in i den mappen. I den här mappen ska jag nu göra min widget. Jag vill att widgeten ska heta samma sak som mappen, som mappen heter. Så... Jag tar och berar, kopierar det där namnet. Copy. Går in i mappen. Gör en ny fil som heter samma sak. För att få det där namnet så tog jag helt sonika och kopierade namnet på mappen och pastade och lade till .pop. Så! Nu har vi färdigt och fint. Nu kan vi sätta igång med det här. Jag har ställt in så att jag har eh, vår eh, Visual Studio code som redigerare för POP-filer. Så vi tar och drar igång den där. Så, nu ska vi göra POP-koden som eh, blir en widget. Det är POP-kod som sagt. Så jag börjar med att eh, skriva att det är just POP-kod. Sedan så kommer eh, vår eh, lilla header. Jag säger plugin name. Och den här ska få namnet CMS 5 Hello World. Efter plugin name så vill jag ha en description på det där. Så jag säger description. En widget. Som skriver ut text. En Sidebar får bli min lilla description. Och jag har en author på det här också. Det är jag som är personen bakom tangentbordet så jag blir author på det här. Och avslutar kommentaren med stjärna Så. Nu har jag gjort det som behövs för att få det här pluginet att leva. Så där blir lite snyggt också. Så. För att pluginet ska leva så behöver jag först eh, berätta att jag finns helt enkelt. För vi sätter igång på riktigt så kan jag väl bara berätta det att under mina extensions, det här är inte livsviktigt, eh, men jag har installerat en extension som heter Wordpress Snippets. Jag tycker att den eh, i alla fall ibland hjälper till lite grann så det kan vara bra att veta att Wordpress Snippets heter den eh, pluggen som jag använder mig av ibland. Den som sagt, den, den underlättar inte allting, men vissa delar går lite bättre tycker jag med den där plugin installerar Nu ska vi sätta igång och göra våran widget. Vi behöver berätta att vi finns. Vi behöver säga add action. Och eh, den action som vi vill ha är eh, till att börja med, vilken hook är det som vi ska hocka på? Eh, den hooken heter eh, Widgets init Widgets init. Observera att det är ett S med där i Widgets init. Om vi kör Widgets init, då vill jag köra min funktion. Så där bort en massa här som vi inte behöver. När jag kör Widgets init så vill jag köra en Function. Och den här funktionen ser ut på det sättet som så här att den registrerar en Widget. Register Widget. Och den widgeten som den ska registrera blir sålunda namnet på den här widgeten som jag nu ska skriva. Eh, CMS 5 Hello World exempelvis. Det får bli namnet på den här. Jag tar bort understreck och grejer här så att den verkligen heter någonting utan mellanslag. Sådär, det får bli min add action. Så add action, det vill säga en... Eh, vi vill använda oss av en hook. Och hocken som vi vill använda oss av heter WidgetsInit. Observera att det ska vara ett s på slutet där. Och sedan när WidgetsInit inträffar vill jag att funktionen ska köras. Och funktionen som ska köras gör så här att den registrerar en widget som heter CMS 5 Hello World. Sådär, nu har vi sagt att vi finns. Så varför inte <gör> finnas också? Jag gör mig en Klass och den här klassen måste ha samma namn som widgeten jag har registrerat. Jag brukar kopiera namnet på klassen och pasta in helt enkelt. Den här ska extenda. Och det den ska extenda är WP Widget. Så, nu har vi skrivit våran klass och eh, i den här klassen som vi har ska det finnas en del funktioner. Vi vill ha en public function Och den här publika funktionen ska heta... Nu här, massa saker där. Jag vill ha en public function som ska vara min konstruktor. Så, underscore, underscore, construct. Jag vill ha en konstruktor. Eh, observera nu att det är två stycken understreck i det här. Så, understreck, understreck, står det. Som blir för public function understreck understreck constructs. Och det där är min konstruktor. Konstruktorn är ju den som körs varje gång som eh, den här widgeten registreras. Vi tar väl och fyller på de andra funktionerna som vi vill ha. Jag vill ha en widget med eh, det som kommer ut på skärmen. Alltså det man visuellt kommer att se. Och det där ska vara i en funktion som ska heta Widget. Jag vill ha en funktion som heter Widget. Den tar emot två stycken indata. Den tar emot våran ARGS. Alltså en lista över olika argument. Och den vill dessutom ha emot en så kallad Instance. In så. Den här funktionen är den som ansvarar för att rita ut saker på skärmen helt enkelt. Jag behöver en till som ser till att eh, hantera uppdatering av widget. Och eh, den funktionen ska heta kort och gott eh, Update. Update-funktionen som vi ska skriva vill även den ha två stycken argument. Update-funktionen vill ha reda på var den ska spara undan den nya instansen. Och den vill veta vad är det för värden som ligger lagrade nu. Och de ligger i Old Instance säger vi. Så. Funktionen uppdatera tar två argument. Den eh, tar emot vår gamla instans, våra gamla värden helt enkelt och sparar undan de nya efter vi har kört funktionen New Instance. Så En funktion till behöver vi och det är funktionen som helt sonika ser till att göra gränssnittet i Widget dashboarden. Och eh, kan väl skriva hanterar hur dashboard inställningar ser ut. Och den funktionen, den heter... Det är en funktion och den funktionen ska heta Form. Den som helt enkelt hanterar hur formuläret ser ut. Form vill ha en input och det ska vara våran Instance. Det är de funktioner vi behöver för att lösa det här. Så med de här funktionerna så kan vi göra våran widget. Dags att sätta igång och skriva koden som utgör widgeten tycker jag. Vi börjar med vår konstruktor. Vad ska då hända i vår konstruktor? Ja, vi vill säga till att vi finns. Vi har använt den här widgets init funktionen som är Svärröd, varför är du svärröd kära vän? Jag har jag skrivit fel? Add action, Widgets init, komma Function och här är min funktion. Lite ett semikolon på den där kanske, hissar jag på att vi vill ha. Borde den bli nöjd vad det lider i alla fall. Ja, just det, vi kör ju en funktion också. Den behöver vi ha ett semikolon på. Så, nu blir det bättre. Så där, Vi ska ha våran konstruktor. Ska ni är med på att skriva i de här semikolorna där också eftersom vi utförde någonting. Så behöver vi ha. Eh, om vi har ett funktionsanrop så måste det avslutas med ett semikolon. Samma sak här. Vi har ett funktionsanrop och då avslutar vi det med ett semikolon. Så där, våran eh, konstruktor ska ju säga till att vi finns och eh, vi vill säga till våran parent att det finns någonting som heter WP Widget. WP Widget vill veta några saker. Den vill veta till att börja med false därför att det här är ingenting som den behöver göra så sätt. Nästa sak är att få reda på namnet på den och namnet på den brukar jag kopiera från klassnamnet. Om det nu är samma sak fast det här är bara snygg text som ska ut här så den där kan vi registrera på ett sånt här sätt. Och sedan så vill vi ha en description på det här också. Description. Och för att snygga till den här description. Vi runt våran description. Description är lika med och... Slut eh, på textsträngen. Vad det gäller description så brukar jag helt enkelt kopiera den description som jag redan har skrivit. till samma sak. En widget som skriver ut lite text i en sidebar. Det får bli min... Eh, funktion. Nu kommer vi ner till eh, våran widget. Det vill säga det som faktiskt skrivs ut på skärmen. Och eh, Det första jag vill göra är att eh, hämta in alla argument. Okej, okay, hur gör jag det då? Jo, det finns en funktion som heter Extract. Och eh, Extract ser till att ta emot någonting och eh, plocka ut alla argument som den hittar. Jag skickade ju in som indata den här args. Och i den här args så ligger alla mina argument. Jag använder funktionen extract för att plocka ut alla de här argumenten. Så. Det jag vill nu skriva ut är ju egentligen Echo och vad som nu ligger i Instance som heter Title. Så. Instance och Title. Det är det jag vill skriva ut. Det där funkar. På det sättet så kan jag skriva ut själva titeln. Men i vår Widget-hanterare så har vi två stycken variabler som heter before title och after title. Jag vill skriva ut de här också. Så Jag börjar med att snarare skriva ut before title. Jag skriver ut before title och sedan så skriver jag ut själva titeln och så avslutar jag med att skriva ut after title. Så jag skriver ut titeln men före titeln skriver jag ut det som är lagrat som before title normalt sett en H3-tagg. sen skriver jag ut själva titeln och sedan skriver jag ut after title som är snedstreck H3 normalt sett. Och sedan ska vi skriva ut själva... Eh, just det, vi har någonting att skriva ut före widgeten också. Så jag tar väl och skriver ut det också. Echo. Before. Inte title utan before widget. Och på samma sätt så vill jag ha någonting efter min widget. Eh, echo after widget. inte skrika. Som bekant så är det här case sensitive så jag kan ju inte använda stora och små bokstäver ur som helst. Ett stort w och ett litet w är två olika tecken. Nu kommer vi till själva grejen som vi ska skriva ut. Det vi vill skriva ut så att säga. Jag vill skriva ut en p tagg. Och som ni ser nu så blandar vi html och POP. ECHO är ju ett POP-ord och, och P är ju ett HTML-ord så det blir väldigt mycket sånt när man håller på med att skriva POP-kod. Att man blandar helt enkelt väldigt mycket POP och, och HTML. Det kan ställa till det lite grann i huvudet faktiskt, men så länge man gör det lugnt och håller tungan rätt i mun så brukar det gå vägen. Jag vill skriva ut texten Well This is måste ju skriva ut texten Hello World också. Sådär! Eh, för att kunna layouta det här för att kunna skriva lite stilmall på det här om jag skulle vilja göra det någon gång så brukar det vara en bra idé att eh, lägga på lite klass på det här också. Vi kan väl kalla klassen för CMS 5 Hello till exempel. Hello world var den till och med heta. Eh, observera nu här att eh, när jag skrev Echo på den här raden så började jag att skriva två stycken fnuttar. Efter mina två stycken enkelfnuttar så fyllde jag i själva texten och så vidare och så vidare. Echo förväntar sig att texten som ska skrivas ut börjar med Enkel eller dubbelfnutt och sluta med samma. Så I det här fallet så använde jag enkelfnuttar runt hela uttrycket och sen använde jag dubbelfnuttar inne i uttrycket. Låt oss säga att jag hade istället använt dubbelfnuttar överallt. Då hade PHP trott att här börjar texten att skriva ut och där slutar den och där är det ett C där det borde vara ett semikolon. Det hade inte funkat. Så enkelfnuttar för att skriva ut hela rader brukar jag använda mig och sedan dubbelfnuttar för att skriva ut till exempel. snuttar som behöver finnas inuti till exempel som namn på en klass och så vidare. Så nu tycker jag nog att vi har skrivit färdigt våran Widget funktion. Vi tar oss till nästa funktion som har med uppdatering att göra. Den här behöver inte göra speciellt mycket. Jag säger bara return new instance. I det här fallet så är det ju ingenting direkt som vi uppdaterar så vi behöver inte spara undan speciellt mycket grejer. Nu kommer vi till, eh, i mitt tycke, den jobbiga funktionen. Den här är ju den som hanterar hur dashboard-inställningarna ska se ut. Jag också. Så, hur ska då dashboard-inställningarna se ut? Ja, vi börjar med att ta reda på den här titeln som just nu ligger lagrad. Och Det gör vi genom att vi säger en variabel title. Och title, den får vi reda på genom att helt enkelt fråga vad är det för titel på sidan just nu. Så Vi säger Instance title. Sådär! Om nu någon har skrivit en illa vald titel på den här sidan innehållande skript och så vidare så kommer ju det här att krascha. Så istället för att bara mata ut så använder jag funktionen escape attributes för att, för att liksom ta bort eventuellt farliga tecken. Där. Så escape attributes på vår titel. Så har någon skrivit in några konstiga tecken så kommer de bli harmlösa helt enkelt. Sådär! Nu ska vi skriva en del HTML och det är, själva, eller det är flera rader HTML. Jag brukar göra som så att när jag ska skriva flera rader HTML så avslutar jag pop grejen Hoppar ner ett par steg. och Sedan börjar POP-grejen igen. Här emellan är det ingen POP. Här är vanlig HTML. Anledningen till att det är vanlig HTML är att jag är på raden ovanför här har avslutat POP. Och här har jag börjat php igen. Så här emellan är det inte php. Här är det vanlig html och eh, jag kan då skriva mig en p tagg. Jag vill att eh, hela min ballong ska ligga inom en p tagg. Om jag tycker att <coughs> om jag tycker att eh, markeringen av saker och ting blir lite knepig så kan jag i Visual Studio code säga att nu vill jag inte koda i php. Eh, nu vill jag välja istället html jag gjorde var att jag tryckte på knappen där nere. Som berättar vilket Language Mod jag vill använda mig av. Jag tryckte på den knappen och ändrade. Jag trycker bara och skriver in vilket språk är det som jag ska använda mig av. Nu ska jag skriva flera rader med pp kod. Så därför tycker jag att det låter som en bra idé att slå på just P just. Uh, nu ska jag skriva flera rader med HTML. Så därför slår jag på just HTML-visningen där. Jag vill göra mig en label. Och äh, Label ska sluta någonstans. Där nere ska den sluta, säger vi. I min label så vill jag ha en del saker. Jag vill ha en label och jag vill ha ett for-fält ifyllt. Jag vill ha en... Det äh, ska stå title också på den, tänker jag. Och jag vill ha en inputruta och det är i den här inputrutan som jag verkligen sätter alla mina värden. Och min inputruta ska ju ha flera saker. Nu blir färgmarkeringen märklig här men det är rätt, jag lovar! Inputrutan ska ha en klass. Den ska ha ett ID. Vidare ska den ha ett namn. Jag vill ha en typ på den också. Eh, och det viktigaste kanske. Mitt value ska jag ha där också. Och när jag har fått in mitt value så vill jag avsluta inputrutan. Och eh, på det där sättet så bygger jag upp det hela. Så. Så. I en p tagg vill jag lägga hela inställningen. Och inställningen är inuti en label med ett for fält Och sen kommer input-rutan där jag verkligen ändrar saker. Och där vill jag ha klass, ID, namn, type och value. Så! För att fylla i alla de här värdena, eller de flesta i alla fall, så använder vi Wordpress för att fylla i det här. Typen ska vara ett vanligt textfält. Klassen som jag använder där också ett textfält. Wide Fat heter klassen som jag ska lägga på det här. Anledningen till att jag använder klassen Wide Fat på det här är att i, i dashboarden sen så förväntar sig dashboarden att klassen heter just Wide Fat. Så om vi börjar från början. Jag ska fylla i mitt for här. För att få reda på for så frågar jag POP. Så nu ska jag köra in POP. Jag säger POP och avslutar POP. För att göra livet lite lättare så kan jag återigen klicka på knappen lite till höger där det nu står HTML. Där jag i vägen lite grann, ursäkta för det. Och Jag trycker på knappen och väljer att färglägga det här som POP nu istället. Så, for-fältet. Observera nu hur jag skriver det här. Jag skrev for är lika med dubbelfnutt dubbelfnutt. Sedan hoppar jag in i dubbelfnuttarna och skriver start, slut och på och POP. Jag börjar inifrån hela tiden och skriver utåt. Det här är ett extremt bra sätt man kan använda sig av. Ett trick skulle jag, jag skulle nästan till och med vilja säga. Ett, ett husmorstips. Skriv börja och slut på saker och ting. Sen börjar du från mitten och skriver Börja och slut på någonting. och Sen så börjar du börjar från mitten väldigt mycket och skriver liksom utåt. Det underlättar en hel del. Så jag vill ha reda på titeln på den här sidan. Titeln finns lagrat och den titeln den, den kan vi ta reda på genom att skriva ut den. Och det gör vi genom att säga ECHO. Och det vill vi vill skriva ut är ju variabeln this. This är den här prylen som jag för tillfället håller på med. Det är variabeln this. Get field, ID. Och vilket fält är det som jag vill skriva ut? Jo, det är ju fältet som heter title. På liknande sätt så vill jag skriva ut ett ID. id är detsamma så jag kopierar den här shotta ballongen. Copy på den. Jag ställer mig på id och pastar in det här. Nu blir id samma sak som rutan vilket gör att label funkar fint. Sedan ska vi ha ett name på det här. Den är ungefär densamma. Jag pastar in den här till att börja med. Den heter inte get field id, den heter Getfieldname. Och det jag vill hämta ut är ju namnet på titeln, alltså vad själva titeln är. Slutligen vill jag skriva ut ett VALUE på det här och mitt VALUE är återigen, jag skriver att jag vill använda mig av PHP Observera att jag använder start och slut. Om vi inte gör det så kommer vi nämligen att få väldigt mycket problem i slutet med att vi får R och så, och så vidare. Det är tråkigt. Så jag skriver ut min titel här till att avsluta det hela med. Så där. Vi hoppas på att vi har skrivit rätt. Observera nu att färgmarkering och sådana här grejer kan bli lite konstig. I och med att vi blandar HTML och POP som bara den. Vi lägger in HTML och POP mer eller mindre i en mixer och kör. Och då blir det lite... Då, då är det ofta så att eh, att editorn inte riktigt vet hur den ska färgmarkera saker och ting helt enkelt. Så jag gissar på att det där stämmer. Om inte så har vi antagligen reda på det. Åtta error står det här uppe, men jag tror ändå på det hela. Så nu har jag skrivit färdigt min widget och vi hoppar till webbläsaren. Tar mig till min widgetsmeny direkt eller så kan vi trycka på dashboard och hoppa in i plugins och install plugins. Vi ser nu här att CMS-5 Hello World finns och här är texten som vi skrev och så vidare. Jag aktiverar min plugin. Nu fick vi upp ett error. Parse error, Syntax error, Unexpected slutmåsvinge på raden 13. Det här är jättebra. När du aktiverar ett plugin, kika här uppe om det kommer något meddelande. helt enkelt. Nu vet jag att på rad nummer 13 är det ett, en slutmålsvinge som den inte hade räknat med. Vi hoppar tillbaka till vår kod och ser på rad nummer 13. Här har vi minsann en slutmålsvinge. Någonting före där gick det fel. Vi tittar på raden ovanför. Hoppar till slutet och ser mycket riktigt, jag har inget semikolon där. Så vi stoppar in ett semikolon. Varför för lång rad, den simmar utanför bild. Så nu börjar min funktion med någonting och om vi hoppar till slutet så avslutar vi raden med ett semikolon. Det här och jag, vi är inte riktigt kompisar. Jag sparar filen, hoppar till webbläsaren, en Reload senare och trycker på Activate. Nu! Plugin activated. Nu finns pluginet och det är aktiverat. Jag kan dessutom se att jag kör pluginet eftersom det är en blå bakgrund och det står deactivate. Nu vill jag använda min nya fina widget, så under Appearance och Widgets får jag upp min Sidebar. Här är alla grejer som jag har i min Sidebar just nu ingenting. Jag trycker på plustecknet på den här översta. Och Jag kan nu antingen Browsa all, men eftersom jag vet vad den här heter så skriver jag bara i namnet på den och söker upp den. CMS 5 Hello World står det där. Så istället för att eh, trycka på Browse all så vet jag att min plugin heter ju CMS någonting. Så jag tar helt sonika och söker fram den och klickar på den. Här är då min nya widget som heter CMS 5 Hello World. Jag kan trycka på de här tre prickarna och eh, ta bort pluginen om jag vill och så vidare. Om jag trycker på pluginet så kan jag sätta lite options på den också. Mm. Vi testar om det funkar. Så, nu har vi dragit in pluginet och aktiverat pluginet. Jag trycker på update-knappen och ta mig tillbaka till att visit site. Och mycket riktigt, här kom texten ut. Så, min widget verkar fungera. Så på det där sättet så kan man nu titta på hur sidan ser ut och eh, vi har helt sonika fått en titel utskriven där och eh, det här får bli våran första Hello World-widget. Eh, när vi ska göra lite krångligare grejer, när vi ska göra lite mer saker så är det väldigt likt det här. Vi har nu gjort den absoluta grunden till våran widget och det där får bli första exemplet. Tack!